Näs är ett litet naturreservat i Köping kommun. Den är endast 43 hektar stor och består mest av gammal barrskog. Reservatet består mest av obruten mark och man får vara försiktig när man promenerar där. Cykling är därför inte tillåtet. Näs har dock en liten led på 400 meter. Och den leder ifrån grusvägen och upp till Trånggatan. Trånggatan är en smal bergskreva som ligger på toppen av rasbranten. Den är tillräckligt stor för en smalare vuxen ska kunna ta sig igenom. Är man lite klaustrofobisk så kan man ta en stig vid sidan för att ta sig upp på berget. På toppen har man fin utsikt. Men utforskar man de små grottorna i rasbranten så kan man få syn på den ovanliga lysmossan. En självlysande mossa som reflekterar dagsljuset som faller in. Den existerar endast här i länet. Ute i skogen finns det kolbottnar och en ruin av en kolarkoja. Kolbottnar är rester efter kolmilor där man i förr i tiden gjorde träkol. Och i kolarkojan bodde den som vaktade så att kolmilan aldrig skulle brinna. Sedan Näs blev reservat har man låtit skogen vara och alla de döda träd och växter tas god vara på av alla insekter och mossor.